Färgsortering innebär att hushållen får lägga förpackningsavfall i olika färgade påsar. Det är pappersförpackningar, plastförpackningar, metallförpackningar och tidningar som läggs i olika färgade påsar. Och sen så lägger man dem tillsammans med övrigt restavfall i det gröna kärlet. Påsarna körs till en sorteringsanläggning och där skiljs påsarna ut utifrån färg och går sedan vidare till en materialåtervinnare. Det här systemet är enkelt. Man har sorteringen hemma och man blir av med avfallet på en gång. Man behöver inte ta bilen och köra iväg till en återvinningsstation. Den här sorteringen omfattar förpackningar och tidningar. Och då pratar vi om pappersförpackningar, plastförpackningar, metallförpackningar och tidningar. Matavfallet lägger man som tidigare i den bruna papperspåsen och i den bruna tunnan. Färgsortering erbjuds villahushållen i Örebro kommun. Det är ett politiskt beslut att införa färgsortering. Vi har en avfallsplan i Örebro kommun med tydlig målsättning om att öka servicen till medborgarna, minska mängden till förbränning och öka materialåtervinningen. Färgsortering är frivilligt för hushållen. Vi erbjuder det som en möjlighet för villahushållen i Örebro kommun. Vi kommer inte att förändra avfallstaxan. Däremot om man väljer att ha ett tätare hämtningsintervall från 4 veckors till 14 dagars. Eller om man väljer att byta upp sig till ett större kärl. Då blir det en förändring av din egen avgift.